God afton, god folk! Ja, det är jag, Tomas, ser du väl? Ja, fast jag är en kub. I det här spelet ska vi äta upp andra kuber för att sen bli större. Oh my god! Okej, men det gäller att se upp för det finns andra kuber i spelet som vill äta upp oss. Och vårt mål är att bli den absolut största kuben i hela spelet. Och det gäller att se upp för de här andra räkobajsarna helt enkelt. Okej, det går ganska bra än så länge. Där borta är den. Och jag tror att ju större man blir, desto långsammare blir man. För man ser ovanför våran gubbe här att det står 117 i speed. Och man ser att den blir lägre ju större vi blir. Okej. Så det betyder att en fördel med att vara mindre är att vi faktiskt är snabbare än de större. Okej. Går ganska bra här. Hallå. Och vårt mål är alltså att äta upp andra räkobajsare som är mindre än oss. Där borta har vi någon som ser mindre ut än oss. Okej, vi åker efter den. Vänta. Kom tillbaka! Boom! Wow! Då åt vi upp han och då fick vi hans storlek. Så då växte vi. Det är så häftigt. Sen vet jag inte riktigt vad vi kan göra med pengarna vi tjänar. Ser ni, vi tjänar ju en massa pengar här. Okej, det verkar som vi kan köpa en massa skins. What? Okej, det är så coola skins. Vi får kolla på det lite längre fram. What? Okej. Det verkar som att det är ganska många som är stora. Där borta har vi en som är sån 3 miljoner i storlek. Han vill vi inte bli uppätna av. Okej, där har vi några små. Kom igen, jag ska äta upp er. Det var gott. Vänta, är den här zonen bättre på något vis? Eftersom den var röd. Okej, jag vet faktiskt inte. Okej. Vi ser också här till höger, ser ni det? Här. Så ser man vart vi ligger i storleksmässigt. Och man kan ju se att vi ligger längst nere. Vi är inte särskilt bra just nu. Kom tillbaks! Ser ni, den här är ju snabbare än mig. Jag har speed 115 typ och han har speed 117. Let's go. Jag vill äta upp dig. Bam! Det var gott! Har vi råd att... Vänta, ge skinsen något bättre? Okej. Vi kan köpa till rätt coola skins. Vad är det här för någonting? Vi kan claima. Oh! Plus 10 000! Vänta nu. Varför händer ingen? Jag trycker på den. Har jag redan claimat den? Nej, det kan jag inte ha gjort. Okej, så vi måste fokusera så att vi inte blir uppätna. Ser ni den där rakabajsaren på 1 miljon? Jag vill också upp till 1 miljon. Kom hit, kan jag äta upp dig? Kom hit. Den där vill jag äta upp. Ser ni den personen? Okej, kom hit nu. Om vi äter upp han får vi alltså 20 000. Bara inte vi blir uppätna av den här. Lägg av med det där, det är inte schysst. Sluta med det här. Ta den andra i så fall. Du måste äta upp mig. Det är taskigt. Vi som har blivit så stora. Okej. Vi har 2x speed här också. Okej, vi kollar om vi kan köpa till den. Oh my god. Okej. Vi köper till den. 2x speed. Okej, nu går det fortare. Okej. Ser ni, det är en liten rackare här. Vi tar och äter upp han. Boom. Okej, 44 000. Han försöker jaga oss nu för han är större än oss. Men vi är snabbare än han. Så att om vi bara kan bli lite större så kommer vi till slut kunna jaga den. Okej. Du kan inte ta mig. Lalalalalala. Nej, så vi behöver bara äta upp lite till. Han är 44. Vi är på 41, 42. Okej. Sluta med det där. Jag vill jättegärna äta upp den där rackaren. Men vi behöver komma upp över... Vi måste ha mer poäng än vad den har. Okej. Snart så. Jag tror vi kommer kunna klara det. Och även den där. De försöker jaga oss. Kolla, den blåa försöker äta den andra blåa. Okej, vänta. Vi är snart större än den. Vänta, vad har han? Vi är större! Eller, vänta! Jo, vi är större! Oh my god, det där var så taskigt. Okej, då kan vi faktiskt ta sikte på den där blåa. Just det, den som försökte uffa mig förut. Men jag ska uffa... Okej, den där på miljonen kommer där. Okej. Alltså det känns som de här små. Det känns bara taskigt att äta upp dem. Men jag tycker vi gör det ändå. Och boop, tack för den mumsbiten. Det var väldigt, väldigt gott. Jag kanske kommer tillbaka och sätter upp dig sen igen. Inga problem. Daily, vi kan fortfarande inte claima den där. Vi har fått gifts här i alla fall. Oh, de kan claima.
Boom, let's go! Okej, okej. Ursäkta mig du där borta, du försöker inte äta upp mig nu va? Nej, just det! Slut upp med det där! Det är inte schysst. Åh, här är en liten stackare. Tack för den musbiten! Vi kollar, skins, ska vi låsa upp nu? Oh, bananskins! What, let's go! Vi har bananskin! Jag visste inte att de hade bananskin här. Okej. Okay. Men vänta nu, varför ligger vi fortfarande på botten här? Aj, tjej, vi har bara 153 000. Okej, okay. Doggelito, jag kommer äta upp dig nu. Han kommer ge oss 50 000. Boom, 200 000 är uppe på nu. Boom, eller bang. Okej, okay, vi går in i mitten här. Det verkar som att man... Att det är bäst grejer i mitten. Det är mest lådor att äta upp här. Och jag måste också tacka Alvar. Min kompis Alvar som tipsade mig om det här spelet. Okej. Okay. Tack så jättemycket Alvar. Okej. Okay. Boom. Vi äter upp alla de här. Så vi växer och blir stora. Mitt mål är att äta upp den här på 1,5 miljon sen. Boom. Boom. Okej. Okay, okej. Okay, okej. Okay, okej. Okay. Jag tror att vi kommer kunna göra det ganska snart. För vi är redan uppe på 400 000. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Har vi något mera vi kan uppgradera? Jag vet inte ens om jag vill liksom använda någon annat skin. För att det här bananskinnet var helt perfekt för mig. Det passar ju så bra. Åh, där åt jag upp dig. Sorry. Ja, alltså jag tror det är mina följare. Det är ni som är inne och spelar med mig. Och det känns väldigt taskigt. Att jag äter upp er. Okej, okej, okej. Det är det spelet går ut på. Vänta, vi kan köpa till grejer här. 2x2 multiplayer. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Vi kan köpa till saker här. Jag tror inte vi behöver det. Jag tror vi känner oss ganska nöjda med det vi har just nu. För det går ganska fort faktiskt. Okej. Okay. Right. Vänta nu, den där personen har också en... jag vet inte, ni är för stora för mig. Den där personen har också bananskinnet. Okej, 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 okej. Alltså vi har jättemycket pengar, men jag vet inte vad vi ska använda pengarna till om jag ska vara helt ärlig. För att jag kan ju köpa... Oh, där åt jag upp dem, sorry. Men vi kan ju köpa till skins, det vill jag inte göra. Topp, vad är det här? Okej, okay, det där är topp. Okej, okay, coolt, coolt, coolt. Men jag tror inte vi kan köpa till någonting annat. Vi har det daily som sagt som jag inte kan claima. Samma, vi kan spinna här i och för sig. What? Kostar det någonting? Hallå? Kan jag spinna? Hallå? Jag kan inte spinna den. Okej, okay, vad dumt. Okej, okay, hur som helst. Om jag bara kan komma upp till typ så att jag kan äta upp den första blocket där borta. Då tror jag att det kommer bli så stor så att jag kan äta upp den andra som är på 3 miljoner. För den där är på 1,5 miljoner och den andra är på 3 miljoner. Upps, där åt jag upp någon till. Sorry, sorry. Absolut inte min mening att äta upp er. Okej, okej. Okay, okay. Man kan köpa till också att få 1 miljon i size. Men det vill jag inte göra. Jag vill absolut inte göra det. Åh, nej, vänta. Vad seg jag nu? Vänta nu, varför är jag så seg för? Nej, varför är jag seg? Vänta nu. Vänta nu. Räckte den där bara? Vänta, jag köpte ju till någonting. Så att jag vart dubbelt så snabb. Jag måste kolla nu. De där är ju typ efter mig nu. Jag borde inte varit så kaxig förut. Jag borde verkligen inte varit kaxig förut. De kommer låsa in mig här nu. Nej! Vänta nu, vänta nu. Okej, okay, vi går hitåt. Vi går hitåt. Rör mig inte. Nej. Okej, okay, de kommer inte mig. Nej! Nej! Vänta, hur gör jag? Shop. Nej! Nej! Ni samarbetar, era rackabajsare! Nej! Vänta, revive. Vänta, vi kan revive oss själva. What? Vi kunde revive oss. Okej, okay, fort, fort, fort. Hur gjorde jag så att jag var snabbare? Vi måste kolla här. Daily gifts. Jag vet inte hur jag gjorde det. Jag kunde ju köpa till så att jag vart... Vänta, 2x speed. Där har vi den. Ah, det är bara 5 minuter. Okej, vi köper till den en gång till. Vi gör det, vi gör det, vi gör det. Sådär. Lätt värt, lätt värt. Vänta nu, hur får jag bort den här? Så. Okej, vart är de? Där bort är de. Så att den gällde bara i 5 minuter. Man kan se det här nere. Tror jag... Nej, jag ser faktiskt inte riktigt vart den är. Okej, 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 okej. Men det jag vet att jag vill uppföra den där. Jag vill uppföra den här.
Kom tillbaka nu, det är Elliot! Sorry, nej jag ska låta Elliot. Nej Elliot, jag kommer äta upp dig! Jag kommer äta upp dig Elliot! Boom! Yes, dude, det gjorde jag bra. Okej, okay, de där, jag gillar inte de där som samarbetar. Jag gillar inte dem alls. Vänta, vi kan trycka kill all, fast det vill jag inte. Vi kan köpa till gånger två double size. Okej, okay, vi köper till den också. Jag vill bli störst på den här servern. What? What? Vänta, vi är bara 1,5 miljoner. Okej. Okay. Det här är bra. Det här är goda nyheter. Låt oss se. Vi vill inte bli uppiduffad av de där. Alltså jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men ska vi helt ärlig. Kan man köpa till någon? Där borta, Elliot igen. Bra Elliot, du ger mig massa uppiduff grejer. Tack för den. Boom. Men jag vill komma upp till den där 2,2 miljoner i alla fall. Och enligt mina beräkningar så borde det vara ganska snart. Vi måste också hålla koll på våran speed så inte den försvinner. För vi har ju dubbel speed nu, vilket är bra, men... Okej. Okay. Okej. Okay. Du tänker inte röra mig där, va? Bra. Okej. Han låter mig vara i alla fall. Jag funderar på om vi ska köpa till den här plus en miljon size. Ska vi göra det? Vet du vad, mina vänner? Vi gör det sen när min snabbhet har gått ur. När jag inte är lika snabb, då kommer de här två säkert försöka samarbeta mot oss. Men då köper vi till en miljon size. Då borde vi kunna klara oss. Jag är inte riktigt säker, men det känns som det. Okej. Eller vi gör det nu. Den där på 2,2 miljoner kommer försöka attackera mig. Men vi köper till den här, kolla nu. Boom. Då är vi 2,7. Och då kommer han bli ofad av mig! Och då kommer jag kunna uppföra den här rackabajsaren! What? Vi gjorde det! Åh nej, vänta nu. Vi lyckades uppföra dem. Vi lyckades uppföra dem. Vi är på toppen just nu. Det finns ingen som kommer kunna vara större än oss. Vi äter upp allt och alla! What? Yesy doodle! Okej. Okej. Vi ska se här nu. Åh nej. Det är bara jag och mina följare här just nu. Vi är uppe på 8 miljoner i storlek. Kan vi komma upp till 10 miljoner, mina vänner? Det vill jag gärna se. Alltså det är så galet. Okej, vi äter upp de här små rackabajsarna. Förlåt Alexandra! Jag tror det var Alexandra. Är det också någon rackare? Och boom. Tack för det. Vi ska kolla. Kan jag köpa till någon cool skin nu? Nej, ännu coolare alltså. Alltså, de gör ju ingenting. Det är inte att man liksom får bättre stats av det. Vänta, det är någon liten rackare här. Kolla. Det är någon liten rackare. Hur nära vågar de komma mig? Vi ska kolla nära. Okej. Alright. Hur nära vågar ni komma? Jag skriver det till dem. Hur nära vågar ni komma mig? Ja, men jag åkte ju rakt in i den. Vi ska se här nu. Där är en person på 1,800. Vi ska se, där är en annan. Hur nära vågar de komma mig? Vågar ni? Okej. Nej, just det. Ni vågar inte komma närmare så. Vi är det bästa blocket på servern i alla fall. Det är en sak som är säker. Och mina vänner, ni vet vad jag sa. Det var vårt mål hela tiden. Att vi skulle bli det absolut bästa och största blocket. Jag hoppas ni har haft kul här tillsammans med mig idag, mina vänner. Glöm inte bort att ge en tumme upp. Och vi ses snart igen. Hej då!